2004, VSK på Arosvallen mot Boden i Superettan. Jonas Botold tappar bollen, men det gör ju även Bodenspelaren. Och Anton Holmberg hittar Stefan Berlin som mycket elegant rundar Bodens målvakt Lee Baxter och ger VSK ledningen med 1-0. Här ligger Boden i anfall och efter en dålig boll från deras sida så hamnar bollen hos Mattias Elisson som slår en perfekt långboll på Stefan Berlin som springer igenom, blir dragen i tröjan av Bodenspelaren Brian Dunsett, en amerikan som Boden hade importerat. Dunsett får det röda kortet för en frilägesutvisning och VSK fotboll får straff. Johan Svensson lägger bollen på straffpunkten. Det var 1600 personer på plats på Arosvallen denna julidag. Julikväll, ska jag säga. Domaren blåser i pipan. Här kommer Svensson. Bollen är i det vänstra hörnet. VSK leder 2-0. Här har VSK inkast i andra halvlek. Bollen kastas tillbaka. Och det blir ett inspel från Johan Svensson till Stefan Berlin som vänder bort sin back mycket elegant och placerar bollen i mål. VSK i ledning 3-0. Bodens bollklubb, bandyklubb ska jag säga, ligger i anfall. David Kurtulo tappar bollen och Andrew Kelly mejar ner en Bodenspelare utanför straffområdet. Boden tränades vid den här tidpunkten av Lars Brolla Svensson och VSK hade Richard Money som tränare. När Per Anders Andersson från Halmstad har placerat muren på plats så kommer här signalen. Och Per Ekerven lyckas få in den där bollen via VSK-muren bakom David Wikström. 3-1. Här är kontring VSK sist slutet av matchen på övertid. Stefan Berlin spelar bort bollen till Mattias Elisson som spelar tillbaka till Berlin och mycket elegant så blir det här 4-1 som matchen slutar.